Ja, vi är tillbaka igen. Idag är vi i Älvsered och vi ska gå in och testa en restaurang som heter Mandys, som är väldigt 50-talsinspirerat. Det är väldigt 50-tal. Det är lite kändiskrog faktiskt. Ja. Man kan säga att det här är Michelin-krogen för de som gillar raggabilar och motorcyklar. Stora hojar. De är lite, man ska beställa bord och grejer liksom, på en hamburgersylta. Det är lite ovanligt att man ska... Så förväntningarna höjs lite grann. Förväntningarna är stora nu. Spännande och... Och det här är ett ställe som huvudsak levererar burgare då. Så det är väl det som vi... Här finns ingen halv special här. Nej. Här är det hamburgare. Så vi måste byta meny här. Så nu kör vi burgare här. Så nu tycker jag att vi går in och kollar vad stället har att erbjuda. Ja, vi går in här på Mandys i Älvsered. Ja, kom igen. Ja. Ja, vad har de för något gott på menyn här då? De har väldigt... Alltså det är 90% burgare. Ja. Och sen är det lite grill och det kan vara till, alltså, det Tex-Mex-varianter. Ja. Sen ser jag att burgarna, nästan uteslutande, burgarmenyerna uteslutande har namn efter då amerikanska bilar. Okay. Vi har då Cadillac Burger, vi har Chevy Burger, Chrysler Burger, Dodge Burger. Uh-huh. Och sen har vi då... Buick Burger. Men vad heter Buick Burger? Det finns ingen Volkswagen Burger. Nej, det finns det inte, utan det är uteslutande. Men vad heter det Buick Burger? Ja, det heter Buick. Buick heter bilen, ja. Säger vi inte Buick? Ja, Buick, det är någon slags raggarsvenska som är raggarengelska. Jag gillar Buick. Buick Burger. Men det heter inte det, den heter Buick. Men vi säger Buick. Så ni vill bara bestämma sig för någonting. Ja, jag får kika i den också. Enkel god burgare, Chevy Burger, enkel god burgare, inget tjafs. Nej, det verkar bra. A nice burger, simple as that. Vad innehåller den då? Det är bara simple, alltså det är en enkel god burgare. Ja, vad fan, är det bara bröd och kött? Ja, det står inget mer. Sen kan du lägga till ost för 5 kronor. Ja. Add cheese. Så det är en blandning mellan engelska, amerikanska och svenska här i menyn också. Ja. Och jag ser ju knappt henne, vi får inga glasögon. Så att... Men någonstans man tar, sen har vi hot rod. Chili cheeseburger. Och den är också då märkt med en chilifrukt. Så det vittnar om att den här Scoville-styrkan i den här början är något högre än de andra. Den är jag lite sugen på. Ja. Och sen finns det ju Big Man här. Alltså den kostar ju, alltså det är ju över 300 spänn för burgare. Den är lika stor som Uncle Sam på Liseberg. Med jalapenos och korvar på toppen. Och det. Alltså det är en halv special på toppen av den. Ja, det är sån där amerikansk... more is more, säger man. Men ska vi bara ägna oss lite grann med nyvalet och så återkommer vi, eller? Men det är ju som sagt... Vi gör så. Ja. Välkomna, vad får du lov att vara? Nej, då undrar vi lite om expertisen då. För vi undrar då vilken meny som då rekommenderas utav personalen. Alltså jag skulle rekommendera Fården. Den blev inröstad förra året som bästa börjaren av månadens alla börjare. Det är så. Alltså. Varje månad har vi en ny börjare som vi kan se på tavlan där. Den blev så omtyckt så att den fick hamna på originalmenyn faktiskt. Funkar det lite grann som Bergers? Man hade en låt som bubblade in hela tiden. Om man röstar så hamnar den på ordinarie menyn. Vi kan väl säga att det gör det. Nej, det var faktiskt så många som frågade om den när den inte fanns med på menyn. Så då sa de att då kör vi in den på menyn. Så den fick helt enkelt en ordinarie plats i starten? Den fick en plats på topplistan helt enkelt. Ja, grymt. Jag körde absolut på din... Du vill ha Ford, jättebra. Men eftersom det var ju sån här whisky-grej på den, va? Så jag kör en sån Cadillac-burger. En riktig klassiker. Ja, en klassiker. Ja, är det något mer... Som vi novisa människor ska tänka på. Självklart, alltså vi är ju som mest kända för våra milkshake. Och det är ju så typiskt American diner, då måste man beställa milkshake. Ja, vi har smakerna här. Jo, det blir alltid gott. Här har vi de goda smakerna. Vilken tycker du är goda? Det beror helt på vad man har för smak. Jordgubbe är en klassiker. Jag gillar ju key lime pie. Den är lite speciell, lite syrlig, men jag tycker den är väldigt god. Den balanserar ut maten väldigt bra. Ja. Men jordgubbe klassiker, så det kör jag. Jag är lite... Polka, den låter gott också. Ja, den är fin. Sen har vi månadens, och det är mango denna månaden. Ja.
Har du provat den här? Det har jag inte. Ja, det vågar jag inte. Men Oreo är ju också en klassiker. Ja, men det är lite för sött då. Nej, men kör polkan då. Ska jag köra polkan? Lita på din smak. Ja, och den har du provat? Den har jag provat, ja. Den är väldigt god. Och, ja. Nu har jag gått på dina informationer till Ulla. Fårmenyn och polkan, är jag inte nöjd så... Jag lovar dig att du kommer vara nöjd. Ja, det är bra. Ja, nu kör vi polka milkshake och du kör jordgubbar. Yes. Yep. Vill du köra vanliga pommes till början eller vill ni ha sötpotatis? Sen har vi även de här crisp-cuts. Ja. Det är ju pommes som sitter ihop som lite som... Ja, nej, de gillar inte jag riktigt. Vi kör vanliga tycker jag. Vanliga pommes. Kan man få 50-50? Ja, 50-50 söt och vanliga, ja. Tycker du då? Jajamän, det läser jag. Vill du också det ordet? Ja, nej, jag vill ha vanliga. Jag vill ha vanliga. Ja. Ja. En amerikansk 50-talsflagga fångar i en nordisk kropp. Ja, herregud, livsfarligt. Ja, men då testar vi och så får vi se vad det är en omvandling efter. Ja, absolut. Ja, men då går vi det här. Ja, känns bra så. Det känns jättebra. Ja, men vad härligt. Jag känner mig väldigt trygg i dina händer, det måste jag säga. Ja, det ska man vara. Ja, det här blir spännande. Ja, det kommer det bli. Va? Men då tar jag det här. Jajamän. Yeah. Det är på Mats håll så länge då. Tack så mycket. Då har vi en Ford med mixed fries där. Grymt. Och en Cadillac med vanliga pommes där. Och sen kommer era milkshakes här. Grymt. Ja, det var jag. Det här. Och sen har vi polka. Tack så mycket. En fråga bara. Ja. Jag har de där bilarna. Ja, de barnmenyerna kommer i. Jag har det i barnmenyerna. Ja, det är lite grann Happy Meal-varianten. Precis, här. Ja det är det. Ja. Man kan även köpa, det finns ju de vuxna som vill köpa det också. Okay. Och ha som souvenir och då säljer vi dem för 25 kronor styck. Så är det, men det är bra att veta. Men det ingår i barnmenyn. Ja, precis. Ja. Och de flesta barn blir jätteglada och vill ta med dem hem och så. Ja. Så det är jätteroligt. Ja. Som ett litet minne. Ja, det är bra. Ja. Kan du köpa en sån bil sen då, Johan? Ja, ja. Det får du göra. Eller en bil, säkert. Vi kastar oss in i läckerheten, Olof. Ja, hur ser det ut då? Det ser jättebra ut. Här har jag en stor milkshake framme. Där har vi dina grejer. Det ser väldigt bra ut. Det enda jag undrar är... Vad är det mitt då? Ketchup. Ja, det fanns någonstans på något bord eller någonting. Ja, de var bra. Mm. Det var en bra crunch, ja. Bra, eller? Ja, det är ju milkshake, men det är mycket grädde på toppen. Ja. Lite grann som en Irish coffee. Ja. Till en början. Ja. Nej, men, det, men vi käkar och så gör vi en bedömning sen. Ja. Chantil och stå för hela kanalet idag då. Eftersom Jola har varit en otroligt god vän idag. Och en han har varit otroligt snäll och inte bråkat i minsta så jag betalar för honom. Ja, det var alla bra. Nu får du skriva in totalen först. Ja. 466. Jättebra. Smakar allt bra? Jättebra. Vad kul. Total så. Bort 13 tog jag nu. Där. Det var 500 kronor. Jag ser så går det sen. Ja. Ja, vad ska vi säga om Mandys här i Älvsered? Nej, vi får säga så här, Olof, att det är ett stylistiskt 50-talstema på stället. Va? Ja, det är det. Det får man säga. Ja. Och har lyckats väldigt väl. Man känns nästan som man befinner sig liksom i den amerikanska södern 50-talet. Ja, det måste man säga. Sen ska man också vara medveten om en sak att... Det här kostar lite grann. Ja, det gör det. Det här är inget billigt Happy Meal-kalas. Nej, det är inte det. Det här kostar betydligt mer än att gå på McDonald's eller Burger King. Men det mervärdet man får då, det är den här 50-talskicken lite grann. Extremt trevlig personal. Ja, mycket trevlig personal. Ja. Och 50-talskänslan infinner ju sig om man är ute efter det. Sen så är det förstärks ju också ut alla motorcyklar som mullrar och sådär. Det är mycket motorcyklar och raggabilar som är. Det kör ju inte vi i och för sig, men det är det här. Det man skulle kunna då ha som dra ner, det är väl att det är lite dyrt då. Om man åker hit som en barnfamilj och bara ska äta hamburgare så är det kanske inte det här stället man ska åka till. Ja, men också var medveten att man vill, om man ska åka hit och ge det här toppbetyg så ska man nog värdera 50-talstemat och kulturen lite grann. Ja. För gör man inte det,
Ja, då kan man tycka att det är en ganska dyr hamburgare, ja, om man inte tycker om när 50-tals... Men de var goda, det var goda hamburgare. Jättegoda, och sen personalen är också klädda lite grann som sådana här 50-tals servitriser. Väldigt tidstypigt då. Vad sätter vi? Ska vi sätta... Alltså, vi får sätta, tycker jag, 4 lakritspipor. 50-tals grejen hade bara varit det, så är det, då är det ju 5, va? Men det är ju priset som är lite då, alltså, om man jämför med andra hamburgare. Så att 4 tycker jag. Vad tycker du? 4 pipor. Efter, vi är ju inte riktigt raggarkultur. Men det kanske blir det nästa år. Men vi är inte där än. Så att 4 pipor från oss. Men är man en raggafan och gillar 50-talsbilar eller åker motorcykel och sånt, då kan det lätt bli en 5 också. Men vi kommer sätta 4 pipor. Ja, men då tackar vi för idag och så ses vi nästa helg. Ja, och tack Magnus en gång för den fantastiska servicen. Ja. Det är riktigt, riktigt bra. Ja, bra. Då säger vi. Hej. Hej.